Sett till de senaste åren så har matcherna i Gävle mellan Brynäs och Färjestad allt som oftast slutat med borta seger. Men den här kvällen startade Brynäs verkligen i ett rasande tempo här bara sekunder in på matchen. Dakell till Anton Rödin som får läget på returen. Niklas Janetskis mannar ökade dock tempot, skapade ännu fler lägen. Dakell här efter drygt 3 minuters spel till Mattias Ekholm. 1-0 till Brynäs efter 3:39 och det vimlade av målchanser. Färjestad spelade slarvigt, Brynäs utnyttjade lägena. Här ett typiskt sånt. Eero Suomervuori släpper pucken till Kalle Järnkrok. När han gör 2-0 har det bara gått 17 sekunder sedan Ekholms 1-0-mål. Och slarvet i Färjestad bara fortsatte. Här numerärt överläge. Kalle Järnkrok igen. 3-0 efter bara 5:52. Ja, nu tycker jag vi inleder matchen väldigt bra. Alla kämpar och tar i och då blir det så här. Värdelöst. Dålig inställning, dåliga beslut. Dåligt alltihop första 10. Och lagkapten Rickard Wallin tyckte nog säkert inte att Dragan Omicevic slashing på Dale Clark var särskilt bra heller. Innebär numerärt överläge för Brynäs halvvägs in på den andra perioden. Men ett slarvigt byte gör att Wallin själv får chansen. Färjestad som vann skotten i den andra perioden med hela 12-4 fick i alla fall ett mål och det var det här som betydde Brynäs ledning reducerad till 3-1. Här är vi inne i den tredje perioden, precis vid nedsläpp. Och det blev en spännande avslutning på matchen, så mycket kan vi säga i alla fall. Efter att Färjestad bara 10 sekunder in på tredje gör så här. Det är Per Åslund som tar in pucken och assisterar Christian Berglund till 3-2. Gästerna från Karlstad vann skotten i den tredje med hela 11-2. Men så värst farligt blev det inte. Här är ett av de vassaste lägena. Färjestad tvingades i slut ta en timeout för att prata igenom situationen mot slutet av matchen. Man plockade målvakten Alexander Salak och då kunde Andreas Dakell avgöra matchen. Färjestad vann skotten med hela 30-18, men Brynäs vann matchen med 4-2.